som kan bemästra i sån fråga och svara ja eller nej på det. Och regnade det och sen åskade det, men sen klarnade det upp så det blir inget regn. Annars brukar ju åska och få fast regnet. En tråd till där, ja. Jag tänkte att jag lyckas dra upp en tråd till här. Så kan hända att jag nära på fotot. Jag har tagit lite dålig tråd här det sista, så jag är rädd om min tråd för det går ut. Något annat, det måste jag ju bärga med, för jag har ju inte fått in till tre än. Har du inte det? Nej, det är så, ja, det är rätt. Alltså, det går så mycket. Jo, ja, det gör det. Jag vet inte. Men jag ska försöka få ut vågor till slå mer. Men det var bra om jag fick någon till hjälp, så att jag kunde få upp ett med, och sen det snart till köra in. Det kunde ju kanske vara någon annan som inte får köra slåttermaskin. Han kunde köra vagn. Mm. Ni såg att det var mig mötte då när jag var på väg till stan. Vi såg att det var du, ja. Ja. Ja visst. Absolut. Ja. Men vi får inte gå in till varje länge. Nej. Rosta, det ligger här i närheten då? Ja, närmast är det ju åka den vägen. Jaha. Och så ta och Tranås och sen så kör en förbi Bogsjö och där står Låt Edhult med innan. Sen så, när det står, jag tror det står Hästra den vägen sen åka och då är det en skylt Bogstrapp där. Jaha. Rätt stor.